Två personer A och B på 25 mils avstånd reser emot varandra. A med hastigheten 2 tredjedelar mil i timmen och B en och en fjärdedel mil i timmen. När och var mötas de? Och det kommer från 1859. Okej. Först av alla, vi ska titta att A och B, de har 25 mil emellan. Det är de. Och A går emot B. Ditåt. Och B går emot A. De är inte i mitten. Har jag gjort i mitten där. Men det ska vara inte meningen. De ska vara i mitten. För att kunna räkna avståndet på A, hur långt har han hunnit? Och B, hur långt har han hunnit? Kommer ni ihåg kanske den här triangeln? SVT-triangeln. Så har vi S är lika med V multiplicerar med T. Så vi ska räkna i sträckan. Okej. Men vi vet inte tiden. Så sträckan för A. Sträckan för A. Vi tittar på A först då. Sträckan för A är ju V. 2 tredjedelar. Multiplicera med, det vet inte vi, T. Så skriver vi T där. B. Det är ju en och en tredjedel. Nej, en fjärdedel. Mil. Multiplicera med T. Det är deras. Och tillsammans de skulle göra 25 mil. Så om jag skulle addera deras så har vi 2 tredjedelar T. Addera med. Om vi omvandlar den här till bråktal så blir det 5 fjärdedelar T. Är lika med 25. Okej. Okay. Som vi har sagt innan. Då pratar vi om nämnaren. Vi har 3 och 4 nämnaren. Och MGN på den är ju 12. Så om vi multiplicerar alla med 12. Då har vi 12 multiplicerat med 2. T genom 3. Addera med 12 multiplicerat med 5. T genom 4. Är lika med 12 multiplicerat med 25. Då har vi, den här blir 4, så har vi 8 t där. Addera med, den här blir 3, så har vi 15 t. Och sen vi har 25 gånger 10 är 250 plus 50, det är ju 300. Då så. Och då har vi 23 t är lika med 300. Om vi dividerar båda led med 23. Då har vi T är lika med. Så 300 dividerar med 23. Och det är ungefär 13 timmar. Så möts de 13 timmar. Men frågan är när och var. Ja, de möts 13 timmar. Men var. Det var nu. Så vi ska titta på sträckan. Så hur långt har A hunnit? Det kan vi göra också. Så från A-sidan och då har vi S är lika med V multiplicerat med T. Så S är ju V är ju 2 tredjedelar av 13. Det här är ungefär, det är inte lika. Så om vi multiplicerar den här med 2. Sen dividerar vi den med 3. Så får vi 8,7 mil. Så de mötas. Cirka 13 timmar. I 8,7 mil.
från A.